Från Raff idag ska vi ta och lära oss lite grann om olika sorts träningsmetoder. Vi kanske kan få höra, oj, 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 vad det går till här. Vi ska få höra, ojsan, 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 vilken sorts träning som, oj, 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 oj. Vi kanske får, få höra lite grann vilken typ av... Kommer du upp där nu igen? Håller på med intervallträning. Jaha, intervallträning heter det. Va? Intervallträning. Det är intervall. Vad säger du? Det heter intervallträning, inte intervallträning. Skit eller bra? Nu provar vi fall. Har vi bättre det här som inte vet? Ja, det vet jag. Nu får det väl nu med Aha, hej. Hej, hej. Jag skulle vilja spela lite kort, men tror du såg det kanske? Ja, då har du kommit till rätt ställe, det kan. Så ja. Så ja. Och nu, ursäkta, jag låg i lumpen så testade han nervgas på mig. Åh, jag förstår. Aha. Du vill spela.